One Ton Life presenteras av Vattenfall, Volvo och Ahus. Idag är det genomsnittliga koldioxidutsläppet per person och år cirka 7 ton eller mer i Europa. Sättet vi transporterar oss på, hur vi bor, maten vi äter, våran shopping och energin vi förbrukar i vårt dagliga liv ger alla ett så kallat fotavtryck på koldioxiden som släpps ut av oss. Vi måste drastiskt sänka våra utsläpp och bli medvetna om hur jorden påverkas för att inte höja världens medeltemperatur mer än absolut nödvändigt. One Ton Life-projektet startades för att se om det var möjligt att leva ett klimatsmart liv utan att ge ett större avkall på levnadsstandarden vi är vana vid i västvärlden. Här träffar vi Christian Azar på Chalmers i Göteborg. Hej, jag heter Christian Azar och är professor på Chalmers och håller på med energi- och klimatfrågan. Och vi är involverade i One Ton Life-projektet genom att vi är någon slags revisorer som granskar de beräkningar som görs för utsläppen, men också utvecklar en del metoder för hur man ska beräkna hur mycket koldioxidutsläpp familjen släpper ut. På onetonlife.se kan man följa beräkningen av familjens CO2-utsläpp vecka för vecka. Vi frågar Christian varför man valt att sätta målet till 1 ton. I grund och botten så är det så här att världens länder har kommit överens om att man ska försöka begränsa temperaturuppgången på jorden till 2 grader. Nu har jordens temperatur stigit med ungefär 0,8 redan, så vi är på väg mot 2 grader. Så för att klara av att undvika att temperaturen stiger med mer än 2 grader så måste väldigt kraftfulla förändringar genomföras. Och här ser vi då vad som händer från år 2000 till 2020. Då har utsläppen ökat och så fortsätter de öka lite grann. Men sen för att klara av att nå 2-gradersmålet, då måste utsläppen av koldioxid här börja minska väldigt kraftigt och komma ner till nästan noll här mot slutet av 2100-talet. Så det här bilden är från 2000 till 2100. Och om vi tittar till exempel 50 år framåt i tiden så kan vi ställa oss frågan, hur mycket kan vi släppa ut då? Och då ser man här runt 2060 så ligger man på ungefär 10 miljarder ton koldioxid. Och år 2060 så kommer man i grova drag vara ungefär 10 miljarder människor på jorden. Så då kan man räkna ut att 10 miljarder ton kan vi släppa ut, vi är 10 miljarder människor. Det blir 1 ton koldioxid per person. Så det är ungefär därifrån den siffran kommer. Under 2011 ska familjen Lindell bo i ett klimatsmart hus och leva ett One Ton Life. En jakt på att sänka sina utsläpp av koldioxid. Här träffar vi dem i deras nuvarande hem i Hässelby, Stockholm. Lars Ejeklint som arbetar på Vattenfall är specialist på energi och boende och ska hälsa på Lindells för att se hur de bor idag. Ja, nu är vi hos familjen Lindell i Hässelby. Nu ska vi gå in och se hur de hanterar sin energi. Är de energislösare eller energisnåla? Häng med. Hallå, hallå! En kall hand där och varma händer. Hej, välkommen! Tackar, tackar! Och Lasse? Tjena, Lasse! Jag heter Hanna Lindell och jag är 16 år. Jag går första året på gymnasiet. På min fritid så gillar jag göra många olika grejer. Jag gillar att vara med kompisar och fika i stan. Jag gillar att lyssna på musik och jag gillar att läsa. Jag spenderar ganska mycket tid på Facebook. Och sen så gillar jag att rida. Och jag är medryttare på en häst som heter Kasper. 1-2 gånger i veckan. Kan ni inte berätta lite grann om ert hus? Jo, vi har bott här 4 år. Så det är byggt 76. Och när vi flyttade hit så var det traditionellt 70-tal. Okej. Men sen har vi ändrat en hel del. Jag är Vattenfalls energiexpert och ska hjälpa familjen i det här projektet att minska sin energianvändning utan att göra avkall på komforten eller behöva ta på sig tagelskjortan. Jag ska försöka hjälpa familjen sen de har flyttat in i nya huset att minska sin energianvändning ytterligare. Trots att huset kommer att hjälpa dem på vägen så finns det ytterligare saker att göra. Familjen kommer nu få chans att bo i ett hus som är byggt idag med mycket tjocka väggar, värmeisoleringen är bra och så vidare och så vidare. Så att de kommer få mycket gratis när de flyttar från det här huset till det här One Ton Life-huset. Ni bor ju ett 70-talshus här och det var ju mycket vanligt med direktelvärme som ni har här. Ja, just det. Men ni har gjort någonting här bakom trappen.
Ja, precis. Sätt in. Vi tycker det är jättemysigt när det blåser varmluft. Det är en skön stämning. Det. Hur mycket el gör ni av med i kåken idag? Det är väl runt 30 000 kWh per år. 37 000 kronor, någonting i den storleksordningen? Jag heter Nils Lindell och är 52 år gammal och jobbar som organisationskonsult. På fritiden gillar jag att vara ute och röra på mig. Spela innebandy, segla och kanske framförallt tennis. Det är nog min favorit ändå. Det är till och med så att jag ibland går och tar tennislektioner. Och det är kul att se att man kan utvecklas även när man är 52 år. Och det är så jag tänker om One Ton Life Project också. Det är en chans att utvecklas. Mitt namn är Alice Lindell och är 51 år gammal. Arbetar till vardags som biträdande förskolechef på 5 privata förskolor i Bromma. Vår familj bor i ett 70-talshus i Hässelby Villastad i västra delen av Stockholm. Mina intressen är att segla på sommar tillsammans med familjen, åka skidor på vinter, promenader med goda vänner, matlagning, design och minst sist men inte minst zumba som jag är helt förälskad i eller helt såld på. Tränar, försöker träna flitigt 3-4 gånger i veckan. Jag heter Jonathan Lindell och jag är 13 år och jag gillar att spela gitarr. Jag gillar att spela mycket såna här låtar, Beatles låtar. Sen går jag också på trummor en gång i veckan. Jag har ett elektriskt trumset där nere. Jag går i internationella engelska skolan i Bromma. Vi har ungefär 50% engelska, men det är väldigt lärorikt. Annars gillar jag läsa väldigt mycket böcker. Jag läser Harry Potter, Eragon-böckerna, Vargbröder, Lyftarens guide till laxen. Ja. För att ta en närmare titt på maten som familjen äter och vilket CO2-avtryck den ger i dagsläget så har vi bett familjen att föra matdagbok och lämna till dietistexperten Kristina Karlsson. Här möter vi ICAs Kerstin Lindvall. Jag heter Kerstin Lindvall och jag arbetar på ICA där jag ansvarar för hållbarhetsfrågorna. Och det innebär bland annat klimat, miljö och hälsa. ICA är med i det här spännande projektet One Ton Life. Och vårt uppdrag är att hjälpa den här familjen att äta mer klimatsmart. En fjärdedel av varje svensk persons klimatfotavtryck kommer faktiskt från maten. Dessutom är det så att mellan 25-30% av all mat som vi bär hem till vårt hus slänger vi utan att äta upp det. Familjen Lindell kommer ju få råd och tips från ICA på hur man ska minska sin klimatpåverkan från mat. Men några snabba från mig är: ät upp det ni köper hem. Ät mera frukt och grönt och vegetariskt och prova på linser och bönor. Här på onetonlife.se kommer du att kunna följa familjen Lindell vecka för vecka. Familjen Lindells sätt att transportera sig privat idag är med deras två bensindrivna bilar. Volvo har tagit fram en helt elektrisk variant på deras C30 och här träffar vi Simon Lamar som har designat bilen. Jag heter Simon Lamar och är exteriördesigner på Volvo och har ansvar för all exteriördesign på Volvos småbilar. Bilen som kommer köras i One Ton Life-projektet är en Volvo C30 Electric. Det är en C30 fast med en helt ny drivlina. Bilen är alltså helt elektrisk. Den har litiumjonbatterier som på en full laddning kommer ge en räckvidd på cirka 15 mil. Det tar ungefär 8 timmar att ladda upp och motorn kommer leverera 110 hästkrafter samt en maxfart på 130 km i timmen. Idag kör familjen Lindell 2 stycken bensindrivna bilar. Skillnaden på deras CO2-utsläpp kommer att vara dramatisk när de börjar köra sin nya Volvo C30 Electric. När familjen ska transportera sig några längre sträckor så kommer de få köra en miljöklassad Volvo Drive-E eller använda buss eller tåg. Om ni vill veta mer om familjens utsläpp och förbrukning så kan ni titta in på onetonlife.se. Familjen Lindell startar sin resa i One Ton Life med nuvarande CO2 som ligger på 7,29 ton per person och år. För att komma ner till 1 ton per person och år ska de ner till 80 kilo CO2 i veckan tillsammans. Du hittar all information om familjens aktuella CO2 på hemsidan onetonlife.se. Var med från starten och följ oss på Facebook, Twitter och bloggarna på sajten. I nästa avsnitt som kommer 4 februari på One Ton Life flyttar familjen in i sitt nya hus. Vi ses då!